Hammarby har stor plats i mitt hjärta och då vill man ju föra över det. När jag inte har mått så bra, att jag vet att jag kan komma hit när det är fotbollsmatch och helt plötsligt så mår man ännu bättre. Och han har en sån som vi kallar Mini-Hinke för, som är så här jävla lång idag. Han är här idag. Jag vill ha trasan på dojan i princip. Du får stänga av ljudet. Det där sköter om också. Så, bra. Bra. Tack. Det blev bra. Tant Eva. Ett jättegrattis. Han är sån här. För ni har gjort något som inte gubbarna får så ofta. Jag tror, alltså redan när jag föddes så fick jag ju Hammarbykläderna och allting på mig. Men det ligger ju i grund och botten här. Ja, eftersom Hammarby har stor plats i mitt hjärta och då vill man ju föra över det på alla tre döttrarna. Och sen är det tyvärr inte alla barn bra, men en del har fått en bra uppfostran, typ Maddis då. Så att, för morfar så väldigt viktigt. Jag trodde inte att Hammarby skulle ta så stor plats av mitt liv, men det har det faktiskt gjort. Ska man byta kanske? En modernare? Va? Lite skönare i solen. Ja, fint. Då hoppas vi matchen går i solsken också då. Ja. Ja, vi går. Okay. För vår relation så har Hammarby betytt väldigt mycket. Då jag inte träffar mormor och morfar alldeles för ofta så får jag alltid träffa morfar en gång i veckan. Minst på Hammarby-matcherna i alla fall. Och är det så att det inte är hemmamatcher så åker vi hem till varandra och tittar på TV. Ja, Tele2 och Hammarby har gjort att vi har kommit ännu närmare varandra och har den relation vi har idag. Hon är ute efter arvet. Men det är så kul hur han berättar allt som han har varit med om när jag inte ens fanns. Det enda som han har fått uppleva, som inte jag har fått uppleva, är ju SM-guldet. För då var jag tyvärr inte född. Jag kan så mycket för att jag har lärt mig av morfar. Och det är så kul när han berättar de här historierna och de ligger mig varmt om hjärtat och jag kan föra det vidare. För han kan ju sitta och prata om dem i flera, flera timmar. Man får väl höra nog en gång varje gång man träffas. Håll i det nu. Vi hade en kille, Nacka Skoglund. Det här är Lillhinken Holmberg, en gammal bra fotbollsspelare i Hammarby. Hammarby måste slå Göteborg, samtidigt som Degerfors måste slå AIK. Ya Skoglund ett mål och Larsa Johansson två. AIK torskar mot Degerfors, AIK ramlar ut. Och där är tejpen. Ja, Hökarängskille. Gör drömmål med vänstern. Nacka springer till och kör ner dojan i hinken. Jag höll fan på att riva läkta. Fick han en passning långt framför sig, då stannade jag på titta. Jag vill ha trasan på dojan i princip. Det är bara en klinot som kan göra sådär.
Det var Nacka det. Och han hade svårt som vi kallar mini-hinken för som är så här jävla lång idag. Ja, han är här idag. Ja, jag tror det. Hej då! Hej då! Är klockre? Tjena! Fan vad kul! Farsan spelade på 60-70-talet i Hammarby. Och han spelade senare. Han har alltså spelat i Hammarby verkligen. Ja. Jaha! Ja. Hammarby är väl en förening som har varit mer berömd för sina supportrar än för sitt fotbollslag under stor del av föreningens existens. Det var på Söderstadion som organiserad läktarsång började och den är väl föreningen alltså känd för sina Bayernmarscher och höga publiksiffror. Hammarby har väl haft en stadig lokalförankring sedan föreningen bildades och den lokalförankringen har väl bestått. Men däremot har lokalområdet, alltså Södermalm, förändrats mycket. Och idag så är väl efter gentrifieringen Hammarby lika mycket ölsluskarnas lag som Art Directorsens och reklambyråernas. Flykten till Tele2 har väl inneburit att man har låtit de som inte kunde få biljett på Söderstadion släppas in på Hammarby-matcherna. För Söderstadion var ganska underdimensionerad. Och det har kanske bidragit lite till att mystiken nu blivit mer en öppen hemlighet. Men också att klubben står mycket stadigare och mår bättre på grund av sponsintäkter och publikintäkter. Men sen tror jag också att den stora arena som har många platser och som ofta fylls rätt ordentligt, det bidrar nog till att en Hammarby-match blir mer av en folkfest än kanske ett strikt idrottsevenemang. Och där är säkert event som Bayernmarschen och sådana traditioner en stor vikt också. Att människor kan lockas till Hammarby för att arenan är full och att det är bra stämning, att folk drar folk helt enkelt. Väldigt ljus och öppen. Och när du tar bort kulörer så tar du även bort känslor. Och det kan ju vara nackdelen när arenan står tom. Men fördelen kan ju vara att personerna och supportrarna som är på plats skapar ju de här känslorna genom sina kulörer och sina färger man får med sig in. Och samma sak med lagen. När man flyttar en stadion från ett ställe till ett annat och det är väldigt förknippat med det äldre så är det ganska viktigt att man tar med sig delar från det gamla. Hammarby var ju väldigt förknippat med Söderstadion och det finns ju en utmaning med att flytta från det gamla till det nya. Det är viktigt att få med sig minnen, kulturen och historien. Och det allra viktigaste för att få arenan att kännas som hemma är ju människorna som är där. Och där har ju Hammarby verkligen lyckats. Tele2, eller Nya Söderstadion som jag kallar det, betyder väldigt mycket för mig. Det är någonting när jag inte har mått så bra, att jag vet att jag kan komma hit när det är fotbollsmatch och helt plötsligt så mår man ännu bättre. Oavsett om det har varit vinst eller förlust. För att bara få komma hit med liksom stämningen och med andra människor som delar någonting med en själv tycker jag är så himla kul och häftigt att jag får ta del av. Ja, vi tappar ju en hel generation för att vi inte fick in publiken på riktiga Söderstad, om vi säger så. Så där har vi vunnit väldigt, väldigt mycket. Jag tror det är mera plus än minus. Sen att den gamla gubben har en annan åsikt om saker och ting, det får vi ju leva med.
Jag ser en framtid med både barn och barnbarn, och då vill jag göra som morfar och sitta och berätta mina historier och vad jag har varit med om. Och då kommer jag ju verkligen tänka på för morfar. Oavsett om han lever eller inte lever, då så kommer jag föra vidare både han och mina minnen kring fotbollen. Det är hans historier ska leva vidare. Det förtjänar de. Ja, men så blir det nog. Ja. Hallå, hallå. Tror du jag kan få komma förbi? Ja, tack så mycket. 41! Jag vill ju hälsa till mina. Det tycker jag är roligast. 41! Det står stopp det här på mattan. Så jag fortsatte ju bara framåt. 41! 41!